Vad håller den här snubben på med? Ja, ni alla känner ju till den här killen Saltby, han som gör så här typ över kött, ja. En viral trend för några år sedan. Ja, han har gjort bort sig helt. Alltså, riktigt rejält. Efter att Argentina vann VM-guld, då så firade allihopa. Och då kommer lilla Saltby fram där. Och ja, han vill ju ta bild med den här fina bucklan. Men han är inte från Argentina, nej. Han är inte med i ledarteamet, nej. Han är ju bara en kändis. Han kommer från Turkiet. Vad gör han där? Jo, ja, han håller på och tvingar alla spelare att ta bild. Han tar på pokalen. Allt det här bara för att få likes på Instagram. Utöver det, hörni, så förföljde han Messi. Han tog tag i Messi, ville ta bild. Messi ignorerade och ville inte ta en bild. Så då tänker man att han inte kommer fortsätta. Nej, nej, nej. Han är inte klar. Han fortsätter och drar och typ tvingar Messi att ta bild med han. Nej, det är riktigt löjligt. Jag vet inte vad den här Saltby-gubben håller på med. Nu har han blivit bannad av andra turneringar. Skriv gärna i kommentarerna, hörni. Vad tycker ni om det här? Och glöm såklart inte att följa på TikTok och på Instagram.